De Jinx. Hallå, hallå! De Jinx och välkomna till... Vulcane of Oh yes, hörni! Idag, idag så ska vi bli med eh, kaktus, tänkte jag. Eh, så det är det som är målet för idag. Eh, jag har gjort lite grann här, eh, som ni kanske ser bakgrunden och det ska vi alldeles strax titta på. Men först, glöm inte att tycka en tumme upp, glöm inte prenumerera, glöm inte ringklockan. Så kör vi igång hörni. Eh, här borta har jag dragit igång en liten... En, vad heter det? Eh, Morots eh, Här har jag flyttat upp alla de här instables seedsen som var där nere eh, och gjort jorden lite där. Eh, så att där kan vi få eh, de här deathcorden ganska enkelt nu. Eh, här har vi Mysterious busserna. och de kan vi bara vainmina så här så får vi liksom mm, två och en halv stack liksom och så växer de upp ett mat Vi behöver inte plantera eller någonting. Det är skitbra eh, och här är precis som vanligt. Det eh, enda jag har gjort det är så att den där så att vi får eh, höga eh, träd. Det är liksom det som jag har gjort här. Så där Och det är ju för att vi ska få massor med sådana där. Nu, nu, nu är ju inte den här så stor. Men den där ska göra så att de växer långt uppåt i alla fall. Det, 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 är vad de gör i alla fall. Det blir stora träd helt enkelt. Vad har jag gjort mer? Jag har ändrat dem här. Jag har satt upp lite mer kistor där. Jag har utökat bortåt så, bortåt så och sen där bort. Nu, nu ser ni det? Det blir ett lite större träd. Mm. Men, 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 men idag så ska vi då fortsätta på den här lilla tråden som vi har här. Där har vi kaktusarna. Eh, så att vi behöver göra en sån här, Feramic ingått eh, och vi behöver göra en solid fuel air heater Och jag tror att det är den där vi skulle gjort i förra avsnittet eh, istället för att vi gjorde eh, den där. Nej, den. Nej, vad har vi den? Heatern. Eh, vi gjorde en heater. Den där. Warm core. Och Jag tror att det är fel väg, utan vi måste ha en, en sån där. En sån där. Eh, solid Fuel Aerohitter. Men! Vi börjar Explosion Furnace först. Eh, så vi tittar liksom på... Vad? Explosive Furnace. Vad är det vi behöver göra för att vi ska få den? Vi behöver ha... Är det stone bricks på dig? Hmm, alright. Eh, men det, det, det kan vi fixa. Eh, så jag ska ta och slänga in lite mer. Jag tror jag ska ha en hel stack så där och jag tror att vi skulle kunna smaka in en stack där och en stack där för att de, de används så där. boom, där har vi dem. Bra! Jag tycker fasen nu vi börjar <går> komma i, i hamn här nu. Vi behöver bara ha dem så och sen behöver vi ha en sådan och en sådan så att vi får en zoden och en zonden. Så där. det här blir skitbra. Så och sen tar vi dem runt där så blir det en explosion furnace och den här. Vi behöver ha en gunpowder också och då får den en red flint med en så det är två sådana två sådana tillsammans med en sån, vilket blir en red flint. Och då kan vi ta den här, vi kan kasta de röda flintarna det. och så tar vi den där och bam! Sådär. Mm -mm. Nej, men du kan stå kvar där. Varför vill du följa med? Sådär! Då har vi Red Flint och då blev vi ju, eller blev vi klara med den här och då får vi sand. Ja, det tackar vi för. Eh, Ferramit ingått. Eh, så då skulle vi kunna göra en Feramic Dust, men hur gör vi en Dust? Ingen aning. Jo! Om vi går in och tittar på den här så har vi en Explosion furnace här och då har den järn och en clay. Eller 16 järn och en clay block ger 16 sådana. Eh, så att vi måste se hur den här funkar. Så jag går upp här uppe. Jag vet inte om det är eller någonting eh, så att vi sätter den där. Vi har. Holy moly. Mm. Det där ser ju. Det, det ser ganska enkelt ut så att vi tar en clay så där. Eh. Jag tror vi tar äh, två så. Sen tar vi lite järn. Äh, frågan är om vi kan behöva ha lite sån här också? Ingen aning. <laughs> Explosion. Den här kanske exploduttar som bara den här nu, men då ska vi se äh, om vi smackar in en. Den, den kan ju inte komma in där. Äh, Clay kommer in där. Järna kommer in där. Då är frågan hur? Äh, vilken modell är detta? Prodigy Tech. och det här är Prodigy Tech. Det är frågan, hur får vi in? Kan det vara så att? Kan det vara så här att istället för att använda den här äh, grejen så ähm, äh, gör vi så och då är frågan, kan vi då använda den här istället? På den här? Äh, show recipe äh, EP Craft. 360 explosion from... Bam, bam. 16 ger ju 16 sådana då Så 16 in där och clay där. Ingen aning vad... Vad, vad fasen, hur, hur, hur gör vi med den där? Hur gör vi med den där? Ehm... Uh, click view recipe in whole chef free. Use an explosive reaction to process item. Mm -hmm. Och då tänker jag mig så här. Jag tror i och med att vi fick den så måste vi göra mer sådana Gunpowder. Gunpowder. för att jag tror att den tar 10 nämligen. Uh, så att vi tar mer flint. Så det och vi behöver ha lite mer sådana det och så gör vi. Jag tror tre där och 1, 2, 3 sådär. Det ger sån 6 sådana där. Uh, så att Uh, smack. Där. Uh, där, Smack. Hur många? Åtta. Det där kan räcka för att göra i alla fall en TNT. Uh, hmm. Nähä, det är tvärtom då ju. Jag lär mig ta tusan aldrig det här. Där har vi en TNT. Det här var jag misstänker att man gör. Så att man liksom... Sm den där. Tackar! Så då ska vi se. Då har vi den där iron. Bam! Um, så vi smackar in en sån. Uh, där. Och 16 uh, såna här då ju. Uh, där. Nej men! Där. Och in... Nej. Nej! Jag vet att hur man gör den här. Explosion Furnace. Um, jag tror inte man spränger den utanför eller något sånt där. Uh, fasen! Kanske är det så här. Uh, om jag läste på wiki så ska vi ha en... Det här kallas för Dampers. Och det här kallas för Explosive. Så att om vi smackar in dem där. Gunpowder där. Sand där. Um, järn där. Händer det nu? Eller måste den här stämma överens med vad som finns i en TNT? Hmm, kanske, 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 kanske. för den kanske tillverkar en sån där i. Alright. Um, då har vi, vi har red flint där. Uh, behöver vi göra mer flint, tror ni? Kan det vara så att vi behöver göra mer flint? Uh, jag tror inte vi har några problem att göra flint, men det tänker om vi har några flint som redan ligger. Där har vi massor med flint. Oh, har det med det eller? Eh, lite till. <laughs> yes! Bok. Men vi har ingen sand. Vi har ingen sand hörni, eh, så att vi får börja, börja göra så eh, och så, så får vi eh, två, tio sådana då. Så att, vi tar den här igen. Uh, smakar dit dem där. Uh, tar vi den där. Bam! Ge mig mina sådana. Då är frågan, har vi någon um, uh, sand? Jag tror fast inte vi har sand. Um, och sand, vänta lite nu. Vänta lite nu. För jag vet. Jag vet att jag har gjort sand någonstans. Um, någon gång i um, där. Om vi lägger. Uh, hmm. Mm hmm, hmm... Uh, sand. Kan vi, kan vi söka på sand? Uh, sand... Jag tror vi använder Gravity Blocket för det. Uh, glas blir sand. Frågan är, har vi någon glas överhuvudtaget? Vi har... Sådär. Jag måste ju göra glas då ju. Det här... Såja, okej, okay. då ska vi se eh, om vi kan göra någonting åt den här. Vi måste göra de här blocken nämligen. Eh, bam eller bam. Eh, och sen då? Mm -hmm. The... Ingenting händer. Nada sip nothing. Jag får läsa lite till hörni. <laughs> Då ska vi se om det blir bättre om vi trycker in mer sånt här. För att det ska vara en viss ratio på de här. 5, um, 4 eller nåt sånt där. Och sen så tänkte jag om man slänger in dem där och så. Uh, en sån. 1, 2, 3, 4 där. Um, så att 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så. Och 1, 2, 3, 4 så. Och sen då? Det här verkar ju inte funka alls. För kollar vi här. Så den, den kräver 360 per craft. Uh, vad är det där? Shard, cobblestone. Uh, det är den här EP. Och... Då läser man liksom på... Uh, hmm. Mm -hmm. Jag får kolla upp lite till på det här. Jag står och funderar lite grann här nu att... Uh, nu har vi ration, allting klart. Men, jag tror att jag måste... Jag måste nog ge den en Redstone-signal med. Um, kan det vara så? Kan det vara så illa att vi, det måste ha en redstone signal? Mm, så där så att vi smackar dit den här. Um, där. Oh! oh yeah! Oh yeah. Um, Kan vi göra så och uh, köra fler på sa samma gång? No. Oh, nej! Den tog allihopa! Shit! på det där var inte bra. Det där var inte bra. Det där vi inte bra. Eh, Okej, okay. men vi kan göra mer sand och mer såna. Det är ju inget problem. Men vi har våra ceramic ferm ingått i alla fall och den... Alltså den här musiken. Snälla. <laughs> eh, där, så tack. Eh, eh, då ska vi se, då har vi gjort den där. Eh, då får vi Red Flint, tackar. <laughs> och Sen behöver vi göra en sån här då ju. Uh, och Då skulle vi kunna göra den där tillsammans med dem eller så skulle vi kunna göra de här. Um, och Jag tror vi tar de här Feramic uh, uh, grejerna som vi har. Så att vi har den här. Uh, boom... Vi behöver ha Assol Block. Assol Block? Det har, det har jag gjort. Där, två stycken. Uh, vi behöver även ha en sådan. Uh, för att kunna få ut de där. Och sen tror jag vi kan göra Uh, en, um, en sådan. Uh, den. Boink. Så och sen går vi in där, trycker den, trycker den. Boom, tjacka Där har vi dig. Tackar. Den här, mina vänner, tror jag är bättre än att använda lava här under. Uh, så att om vi gör sådär. Den brann upp! Bajs! kov Bam! Så, där. Uh, men heaten, den kan vi lätt göra för jag tror inte vi kommer använda den mer dock. Uh, men om vi smackar dit den där, så börjar den här ge sånt där och då kan vi sänka ner de här. Uh, och Vilket innebär att om vi säger så och sen gör vi så och då tänker ni, hur ska du komma åt att lägga in den där? Ingen problem hörni, inga problem. För jag tänker mig så här också att om vi gör, gör så här att vi tar en liten, inte en sån, eh, men en sådan där, så kan vi eh, sätta en trappa eh, där. Så då kan vi komma in och lägga in den här. Den här hit, 113 och den där 115, vilket innebär nu att om vi sätter in dem eh, hit, så mil, men den där i Rotary grindern och sen så tar vi, eh, vi har trä på oss, så borde vi kunna köra båda två samtidigt. Det är bam, och bam, kolla här. Vi kan köra båda samtidigt med den där. Åh oh, yeah, oh, jag måste krafta upp mer sådana där hörni. Eh, så då är vi klara med det, men vi måste göra en sån här, en soldier. De där, nether crystal, eh, de där har vi ju. Eh, den fick vi i förra avsnittet, en sådan där. Eh, och sen behöver vi göra um, en sån här carbon plate. En carbon plate kan vi göra genom en router grinder att ta charcoal um, ner i en sån där. Så att om vi tar ett par charcoal, åtta stycken blir helt perfekt hörni. Så att vi tar den i grinden här, boom, så där. Så ska ju de där bli då små pluttar. Och de här pluttarna kommer vi då använda till att göra um, den här carbon platen. Uh, en sån. Uh, nio behöver jag. Vi behöver ha nio. Uh, mm -hmm. Vi behöver en till. Vi need one more. Uh, vi skulle kunna ta den här från ju. Vi skulle kunna ta den där. Ah, derp. Uh, så, där. Fyra stycken är klara i alla fall. Men den här, alltså det funkar bra att köra de här samtidigt. Så det här kommer att bli vår setup liksom eh, och jag tänker mig att de ska vi ju köra här borta. Så att jag tänker mig en, en rad med, med sådana här så att vi kan göra massor med olika saker med de här. Eh, det kommer att bli fett nice. Det kommer att bli fett nice! Eh, så att vi behöver ha två till för att göra en carbon plate. Eh, och som ni vet, idag är det bara vi ska. Vi måste få en kaktus, en kaktusare. Eh, nej. Nej, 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 Så om vi då går ner. nej, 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 så ska vi då kunna vad heter den den heter nej, nej, där och då kan vi krafta nej, nej, Och och nej, nej, Uh, read your project checked for more information. Jag vet inte vad den här gör. Uses gold dust, circuit plates and patent to make circuits. Okej, okay. vi behöver ha den ska vi ha till circuits. Bra, då vet vi det. Uh, så vi smackar in dig. Eh, där, bland de andra maskinerna. Så, då börjar vi närma oss den Vi får... Eh, view, bam, bam, sådär. Jag har ju redan en rustning, så att eh, <laughs> varför ska jag ha den där? Men eh, vi behöver göra en sån här då ju. Det här är ju Mutation paste Block. Mutation paste Block kan vi göra genom att vi kör en Rockcore eh, tillsammans med eh, fertile Soil. fertile Soil gör vi sådär. Eh, fertilizer block. Eh, men... Är det en sån vi behöver ha eh, för det där? Eh, ja. Eh, och i den här så behöver vi då göra en sån här i 9 Okej, bra. Eh, så att det vi ska göra, det är att vi ska hugga ner det här trädet. Mm -hmm. Boy. Och sen så ska vi då ta den där. Eh, som vi fick den här tidigare i tiden. Då skulle vi crafta den. Ah, ja, jag är fasen inte så jäkla dum hörni. Eh, den här eh, då där tillsammans med rockcore. Rockcore en Rockcore. Eh, kräver ju en sån. Eh, nu behöver vi, börja, behöver vi lägga undan lite grejer. Rockcore, eh, en sån och vi behöver ha. Eh, var det sex såna? Och sen behöver vi ha gravelurer. Vad har vi gravelurerna då? Eh, kan vi? Uh, om vi, nej, vi, vi kan göra så här, tror jag. Så om vi tar en grinder där. Jag tror, vänta lite nu, vänta lite nu. Om vi, uh, jag måste testa detta. Uh, vi behöver ha två sådana grävler. Uh, men jag vill testa en sak till. Om vi tar de två och sen tar vi en, bort en där nu. Uh, sen har vi fått den där, så lägger vi in den där. Kan vi få sand på det här sättet så blir jag ju skitglad. Nice, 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 nice. Och så bajs. Där, då ska vi se. Då har vi... Mm, doink, doink, där. Den där. Och så, där har vi en rockcore. Okej, okay, då ska vi se. Rockcoren, vi skulle kunna sätta den... Vi um, sätter rockcore um, där. Doink. Sen behöver vi ha en sån där. Och då ska vi se. Då ska vi se. Uh, vad var det mer vi behöver göra för att den här ska... En shard of pure giver. En pure giver. Det är inga problem. Inga problem. Det har vi uh, där. Uh, en stycket. En sådär. Det här kan vara lite knepigt för att den här kan hoppa bort. Se, ser ni det? Den hoppar bort och det är, uh, Och för att det här ska funka tror jag så måste vi skapa en... Uh, en, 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 vad heter det? En normalizer typ. Eh, så att om vi Ja, så... Upsy Daisy. Där, så då tror jag normalizer... Vad um, heter modden? Den heter... Har... Jag tror, jag tror, jag tror, jag tror, jag tror. Att vi har dem här någonstans. Det ska vara tre där. En stabilizer. Så då måste vi ha guld. We need some gold. Två stycken guld. Vi behöver även ha ett gäng sådana där. Så då ska vi se. Vi behöver göra en sån där. Så att vi har sten. Fyra stycken. Och sen, jag tror jag har de här uppe. Det är så jäkla mycket nu man måste göra för att... Eh, för att man ska liksom komma någonstans. Det börjar bli lite grindy grind nu. Men... Eh, inga problem med det alls. Eh, så, då saknar vi de här. Mysrod. Och då måste vi... Eh, göra såna här empty. Eh, empty rods. De där. Två stycken. Eh, så att vi behöver ha glas. Och där sparade jag ju tre stycken eh, och det var ju jättebra. Jag tror vi behöver ha tre till dock. <laughs> eh, där, så, och kan vi kasta ut dem kan vi kasta ut. Eh, så skulle vi kunna göra de här, en empty rod. Mm -hmm. eh, vad ska vi kasta ut nu då? Eh, så. Eh, ska kasta in den, den, så. Eh, och jag tror så här att vi måste göra det fyra gånger tror jag. Där har vi en mys Så vi behöver göra en rod till, det vill säga vi måste Vi måste ha mer glas och där har vi mer glas. Um, så att vi skulle kunna göra en sån till, Var vi saknar de där så att vi skulle kunna göra så där. Uh, och sen gör vi den där, en sådan där. Mm, bam. Uh, de där skulle vi kunna kasta in där. Uh, vi har med det. Okej, okay, då ska vi se. Mm, smack. Och smack. Uh, bam. Där har vi tre gånger i alla fall. Men de där kan vi ta tillbaka nu. Nu eh, så gör vi då. Um, Harth. Um, den där Den ska vi kunna göra. Så om vi tar den här nu och lägger den under där vi, då, där vi ska ha. Eh, typ här. Om vi sätter den där eh, och sätter dit den där. Bam så bör det gå ganska smärtfritt tror jag. Nej? Inte alls nej. Mm. Kom igen då. Nej, jag får prova lite här då. Där den kom. Den kom ju. Nice. Så då ska vi se. Då har vi den här klar. Mm, bam, då får vi bootsen. Men nu har vi den här. Eh, och då behöver vi ha en morot eller en, någon grönsak som, som vi kan ha. vi funkar till och med med en seed. Och den här seeden, det är den, den vi ska ta då. Alltså, jag gick ju, tog ganska lång tid att göra det här ändå. Men eh, om vi då eh, tar in den där, bam, sådär. Så, eh, smack, så, smack där. Så har vi vår kaktus. Mm, mm, mm. Och det jag tänker mig då, eh, det är ju om vi tar... Eh, vi gör så här. Eh, nej, det gör vi inte alls det. Eh, har vi kobbel på oss? Det har vi. Bra. Eh, vi behöver nämligen ha eh, sådana där. Eh, så. Och då tänker jag mig så här att eh, de får liksom koka upp lite grann. Där. Jag vill ju ha här, när vi kommer upp här, så har jag liksom gjort lite, lite utrymme här för att eh, sätta, sätta kaktusar här. Eh, och det är det vi ska göra. Eh, så att det vi behöver göra då, det är att vi behöver ha dem där. Det blir helt perfekt. Vi hoppar upp här, eh, tar koblisarna där. Eh, så. Oh! Oh! höll på att ramla ut där. Om vi buffrar oss ut här nu. Så... Mm, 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 där. Då är vi här. Så om vi sätter dem så och så tar vi den här. Nu tror jag att den, den tar... Det där blir på. Uh, så den här får jag liksom plocka bort sen. Jag vet inte om den satte en annan satte upp. Den satte en annan upp. Uh, men här kan vi då uh, sätta... Nu, nu blir det lite tvärtom istället. Men uh, jag tror fasen vi kan leva med det. Så om vi tar den där, uh, sätter en sån där och så sätter vi en sån där. Uh, så där vill jag ha det. Uh, för då, då kan vi liksom ha dem alltid att odla. Eller vi odlar dem alltid. Så och så ska vi göra likadant på den sidan där. För då har vi en, ett ställe liksom, vi har den här delen där vi odlar saker och sen har vi maskiner och sånt på den här sidan. Um, så är min tanke i alla fall. Um, och den här skulle jag skulle vilja snabba på den här lite grann. Uh, jag vet inte hur många vi kan tänka oss behöver ha 5, 6, 6 stycken kanske. Uh, det är ju Nio så, så det är ju Fyra Fem, nio stycken. Så vi behöver ha sex, sju, åtta stycken. Vi behöver två stycken till då, va? Um, uh, där. Och den här får fasen stå här och koka upp. Den får stå där och koka upp. Um, så då ska vi se. Um, då har vi. Um, där. Då ska vi se. Bam, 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 bam. bam. Och bam, bam. Där. Och sen gör vi så där. Det här blir skitbra. Och frågan är om vi kan kan, kan göra så här att vi står ner så att de väx, växer de fortare då tror ni? Aj, det gör de. Nice, <laughs> nice. Där, bam. Så. Och där kom den. Där kom den. Oh yeah. Oh yeah. Hörni, där kom allihopa. Oh yes. Vi ja, har sex stycken nu. Hörni, hoppas ni gillar avsnittet idag. Eh, glöm inte. Prenumerera, glöm inte tumma upp och glöm inte ringklockan. För i nästa avsnitt, då blir det ännu roligare. Titta här, det bara växer och växer. <laughs> det är skitkul. Eh, vi ses i nästa avsnitt, ha det bra. då!